Monica Forsberg! Ja. Välkommen! Tack, utklädd nästan. Mycket. Eller ja, åtminstone lite påklädd. Lite påklädd, ja. Ja, och det, kan, det är väl bra att du är påklädd. Ja. Monica Forsberg och publik tänker nog väldigt mycket på barn och barnteater och sånt. Mm. För där har du jobbat väldigt mycket. Mm. Du har jobbat med Walt Disney i hur många år tror du det var? 25 år. 25 år med Disney i, var har de? Är det i Florida eller var är det? Ja, faktiskt så började jag, då var det, låg det i Los Angeles i Burbank. Ja. Och men ni kan tänka er 25 år med Musse Pigg. Ja, jag kan tänka mig det. Hur lätt som helst. Det är jättekul. Monica gjorde, du har ju försvenskat många av de här Disney-filmerna. Ja. Och det jag tycker blev, mycket har blivit bra, men det jag tycker blev bäst var Lejonkungen. Ja, fantastiskt. För där hade du tur och fick många bra svenska röster. Ja, jag hämtade ju en röst hos dig, Peter. Ja, ja, Meta Ros. Ja, Meta Ros var ju Peters primadonna under många år. Men Scar. Jaha, visst är han otäck Scar i Lejonkungen? Vem var det? Rickard Wolff. Jo du, det är en bra röst. Bra. Men jag kan berätta att Peter också har ett förflutet som dubbare. Ja, jag var med i en film också faktiskt och gjorde röst. Det var en sån där vattenkastare på Notre Dame. Notre Dame, ja. Ja. Och jag var väldigt lik. Kommer du ihåg det, Peter? Jag kommer ihåg det. Jo, vet ni vad? När man, det kan jag berätta. När man gör en sån där Disney-film så får man skicka ett röstprov. Alltså du spelar in några olika svenska röster. Och så skickas de där rösterna till någonstans i till USA. Burbank, till Burbank. Mm. Och så säger de att ta röst nummer 3 eller röst nummer 2. Det tycker vi låter som det skulle kunna passa. Ja. Så jag var där och så läste jag in några repliker vanligt så här. Mm. Och så skojade vi lite i studion så jag läste lite på närkingska också. Och då sa fru Forsberg, du ta och läs in alltihopa en gång på lite närkingska så skickar vi med det. Det har de aldrig hört i Florida där borta i Burbank. Och så var, jag vet inte om det var fler som läste min roll. Och sen hörde de av sig därifrån och sa, du ta det där som lät lite annorlunda. Där. Ta det där som var på närkingska, det tycker jag bra. Ja, det är sant. Ja, det blev så. Han pratar lite på närkingska. Ja, det var fantastiskt. Ja, ska vi prata barnteater också då? Svingelskogen. Ja, Svingelskogen som var mitt hjärtebarn. Jag reste i folkparkerna i 13-14 år faktiskt. Ja. Hela landet. Och nästa vecka blir det Svingelskogen? Ja, tillsammans med Amanda. Mm. För jag var nämligen en långhoppa hare. Och hon är nu min kusin Lillhoppa ifrån Kolblackedalen. Ja. Och du förstår Peter att under tiden där som vi reste i folkparkerna, då blev jag ihop med Hasse. Mm. Och då frågade han, kan inte jag få en roll i Svingelskogen? Och så tänkte jag, vad bra att få med Kvinnaböske. Så jag tänkte, jag måste hitta på ett stort djur så det liksom passar. Så jag tänkte, i alla fall, han fick bli isbjörn. Ja, Isak Isbjörn. Ja. Och han var en busig isbjörn, han blev jättepopulär. Och så spelade vi i Hasses lada utanför Båstad och massor med barn. Och så kom det en farmor och berättade för mig att hennes barnbarn hade kommit hem på eftermiddagen och så hade hon sagt så här: farmor, vet du, jag har varit och kollat på Svingelskogen och vet du en grej, farmor? Där hade de en isbjörn som de hade klätt ut till Hasse Andersson. Så är det. Ja, då har man nått någonstans med sitt artisteri, den saken. Jag ska ju också passa på att säga att vi spelar i Degerfors. Vi spelar på Berget. På Berget i Degerfors, nästa vecka. Nästa vecka, 6, 7, 8. Sen har Monica skrivit en del slagtexter och det tror jag många av er känner till. Och en del känner man väl, Främling till exempel, som Carola. Och sådär. Mm. Men jag tänkte fråga, har du själv någon aning om hur många slagtexter du har skrivit ungefär? Ja, det är ungefär, jag har inte sagt, men jag vet att jag har passerat 2000. Ja. Så det är många rim, hörni. Ja. Går du att räkna ut hur stor chansen är att någon av de här någon gång har hört någon? Ja, någon tror jag väl. Nu har du klätt ut dig för att bjuda på ett litet revynummer. Ja, det blir ju enklare och enklare att klä ut sig till tant. I åra. Ja, men alltså, vad fort tiden har gått, hörni. Plötsligt så var man tant. Och nu när man vaknar på morgon och man händelsevis inte skulle ha ont någonstans när man sätter sig upp i sängen, då börjar man tänka, är jag död?
Ja, men det är så, Peter. Ja, jo, ja. Men jag ska i alla fall försöka ta på mig en liten hattskråla här. Mm. Ja, det här har Mats Ljung skrivit. Mats Ljung gjorde revyer i Skara. Den, ja, den gamle revykungen. Och ni förstår, han var tidig i det här med miljön. Mm. Alltså det här är den sista källsorteringen, kan man säga. Så om du skulle kunna spela lite du där i den apelsinfärgade snygga skjortan. Du ser trevlig ut, tycker jag. Ja. När man blir gammal och grå, vet ni vad, händer det ofta man tänker att när det blir dags för en annan att dra, vad gör man då med gamla änkor? Att blott gräva ner oss och läsa en bön med så mycket skrot ut i kroppen, det vore ett dråpslag mot själva miljön. Snart finge de väl gräva upp en. Att återanvända ger mera profit. Jag tror det blir framtidsmodellen. Man gräver ner tanterna bit för bit och lägger på olika ställen. Själva peruken får bli emballage till sånt som kan gå i kras. Mitt öga av porslin går i containern för färgat glas. Mina tänder får de dela, amalgamet ska för sig. För sin kvicksilver i naturen är en mycket farlig grej. Gommen får de sälja upp på hemmets höstaktion. Silikonet får bli lager vid någon Volvo-reparation. Pacemaken måste bort från elden, smäller som själve fan. Och njuren går tillbaks till de som sålde den, det var Skan. Ja, jo då, så kan man säga. Den bit av tarmen som är gummi får bli latex i någons madrass. Pinkeblåsan min av plast blir en fin kalebass. Benprotesen sa min dotter häromdagen med ett skratt. Ja, den blir en riktigt fin klöspåle att ha till våran katt. Levern ska jag själv donera till någon alkoholist. Den är full med äkta konjak så hans liv blir knappast trist. Mina höfter liksom knäna går till återvinningen. Ser man på med lite tur så kanske kärringen går igen. Tack så mycket.